Derek Bouncer. Hon tar ledningen i matchen med 1-0. Erik Berntsen, lagkaptenen i Sunne, som hittade hela vägen in i IK Karlstads kasse. Sunne tar ledningen med 1-0. Målskytt nummer 88, Erik Berntsen, assisterad av kapten Magnus Karlsson. Och Sunne återigen fulltaligt. Och där var... ...var det kvitterat till 1-1. Där gick det så pass fort så att han inte med att se vem som gjorde det målet. Vi får återkomma om det. Och där tog Sunne återigen ledningen. Och där gick det återigen så fort så att jag hann inte med att se vem som gjorde. Men det är en konstig gissning att det kan vara nummer 55. I så fall så har vi Magnus Karlsson i förvärvet ifrån Munkfors som skulle ha gjort det målet. Vi får avvakta och se vad domarna kommer fram till. Och där var det utökat till 3-1. Och där gick det också så fort så att han inte den här gången heller med att se den som gjorde målet. Men jag skulle kunna gissa att det var nummer 29. I så fall har vi Andreas Klöpper Dahlgren. Får avvakta och se om domarna kommer fram till samma slutsats. Klart där i alla fall. Och där var det utökat till 4-1 och den här gången så var det nummer 16, Patrik Olsson, som svarade för det målet. Patrik Olsson som har gjort många säsonger i Sunne IK.